Det här är Leathermasters Leather Clean and Protection Kit. Det innehåller både rengöring och skydd för din lädersoffa. Vi har Soft Cleaner som används ihop med svampen. Vi har Leather Protection Cream som används ihop med duken. Om vi börjar med rengöring så plockar jag fram svampen och produkten. Skruva av korken och applicera vätskan i svampen. Därefter kramar du fram ett skum. Och rengör med lätta cirkulerande rörelser. När du är klar med rengöringen är det viktigt att du torkar bort den smuts du har löst upp på ytans läder. Använd en ren luddfri duk. Därefter behandlar du lädret med Leather Protection Cream. Det gör du ihop med den vita duken som medföljer i kittet. Applicera en liten mängd på duken och stryk sedan ut över lädret i ett jämnt och tunt skikt. Du behöver inte efterpolera utan låt bara krämen torka.